Hej! Här sitter jag med det här. Ja, vad är det för någonting? Det är Salix. Och Salix, det finns ju en mängd olika sorter. Men så, det är sånt där som många kanske känner igen att man kan fläta med, göra korgar av. Och i det här fallet så är det en sort av Salix som jag tänker använda och föröka upp för att bli till gröna levande växtstaket. Sådana där som är... ja, helt enkelt levande men också är jättebra för att sila vinden till odlingarna. Och just den här sorten är tydligen särskilt bra till det. Det finns ju som sagt många olika sorters Salix och det finns sådana som också är synnerligen bra för att till exempelvis fläta korgar och annat med. Och som odlar faktiskt också. Men om man vill uppföröka Salix och få mycket Salix. Ja, Salix är så otroligt, vad ska man säga, lätt att få att rota sig. Så antingen kan man naturligtvis göra som här och sätta dem i vatten så att de får rötter. Och sen när det är varmt i jorden plantera ut dem såklart. Men faktiskt, jag måste också säga det enklaste knepet, det är ju att sticka ner dem direkt i jord. Då bör de vara åtminstone sådär 35, 40, 45 cm långa. Och då sticker man ner dem ungefär 3/4 gärna minst i jorden. Och självklart håller man reda på vad som är uppåt och vad som är neråt. Och på så sätt kommer de att rota sig direkt på växtplatsen. Det är väldigt fiffigt. Och på det här sättet kan man få många, många, många salixplantor på väldigt kort tid eftersom de också växer så himla fort. Och sen är det bara fantasin som sätter gränser för hur du gör ditt växtstaket. Om det blir ett rutmönster eller om du flätar det. Eller, ja, det får ni väl se kanske på Olyseva här sen hur jag väljer att göra. En annan väldigt bra och synnerligen viktig del med Salix är att Salix faktiskt också är en sån här växt som är ypperligt bra på att rena jorden ifrån tungmetaller. Fytoremediering. Och det är någonting som kan vara värt att veta om man har till exempel en industritomt eller annat som man vill rena från till exempel arsenik eller kadmium eller annat. Då kan man alltså plantera Salix och efter ett antal år så har man faktiskt renat marken från de här värsta tungmetallerna. Självklart får man ju då klippa av och slänga. Man får inte liksom kompostera det här materialet för tungmetallerna kommer ju upp i växten. Men det är också en sån här superbra grej med just Salix som växt. Tyckte du att det här var ett bra klipp så jag blir så tacksam om du vill gilla och du får jättegärna också dela vidare. Och så kommer vi ses igen imorgon i ett nytt odlings-tv-tips. Hej så länge!